Topptriangelsatsen och transversalsatsen är en direkt fortsättning på likformighet kan man säga. Och jag ska visa lite grann varför. På formelbladet finns just det här topptriangel och transversalsatsen. Där vi har en triangel som är uppdelad kan man säga. Att man har dragit en parallell linje mitt i som man visar. Det blir en triangel där uppe och så blir det en stor. Så ABC är en stor och CD är en liten. Och då skulle man ju kunna tänka sig att vi delar upp den här i den stora. Då har vi A och B och C. Och så har vi den lilla. C och D och E. Det betyder att den här sidan kallas för AC, den för C, BC och den för AB. Så om vi då tänker oss att vi ska göra likformighet på det här. Till exempel då skulle vi kunna ta den där sidan, DE, delat i AB. DE delat i AB. Lika med. Och då skulle vi kunna ta CD delat i AC för att det är samma sidor. Alternativt att jag tar CE delat i BC. Och då har jag fått precis de här formlerna som står här. Det vill säga man gör ju egentligen likformighet. Sen finns det två saker till. Som man också skulle kunna visa eventuellt. Jag ska inte göra det nu men. Man kan också ta CD delat i AD. Det vill säga. Den toppdelen där delat i bottendelen. Är lika med toppdelen delat i bottendelen. Så det funkar också. Så vi ska kolla lite grann på hur man kan göra det här nu. Vi hoppar över den första och så kollar vi på den andra istället. Till att börja med. Okej, MN är parallell med BC, det vill säga vi har en sån här topptriangelgrej. Beräkna längden av sträckan markerat med X, det vill säga den. Okej, då kollar vi i formeln här nu. Alltså DE är X. Finns det någon med DE här? Ja, den har vi där. Ja, men då tar vi det. X DE delat till AB, så X delat till 15. X delat till 15. Är lika med vad då? Nu har vi 4, det är den här. Alltså CD. Har vi CD? Ja, CD delat till AC. Det vill säga toppen delat till hela. Ja, då är det 4 alltså. Delat till hela som är 9. Och så ska vi lösa det där. Och då tar vi gånger 15 på båda sidor. X är lika med 4 gånger 15 delat till 9. Ja, här kan vi ju förkorta lite grann i alla fall. Vi kan ju dela både 9 och 15 med 3. Så vi får 15 delat till 3 är 5. 3, 9 delat till 3 är 3. Så då har vi alltså att det där är 20 delat till 3. Ja, det där kommer bli ojämnt. Så där måste vi ju slå i alla fall. 20 delat till 3 är ungefär 6,7. 6,7. Alternativt att man tar ändlös i algebra. Om man har tillgång till räknare. Så det är ett sätt att använda den där formen. Vi ska ta några fler exempel. MN är parallell med BC igen. Och så sen vet vi en 8 här, en 5, en 10 och ett X. Vi ska beräkna längden av sträckan markerad med X där. Ja, då är det de här små duttarna här. Det är ju den här nere. Det är den där vi ska använda då. Det vill säga den där uppe delat till den där nere. Då har vi alltså 8 delat till 5. Är lika med CE och BE. Det är uppe delat till nere igen. Alltså 10 delat till X. Nu hamnar X där nere och det gillar ju inte jag om jag ska lösa det. För hand här utan räknare. Och då kan man faktiskt byta plats på allting. Vill jag ha x där uppe då tar vi nämnarna, både femman och x, stoppar upp dem och så stoppar vi ner åttan och tian. Så vi kan vända på alltihop så här.
om man vill. Och så sen gångrar vi med 10 på båda. Och då har vi 50 delat i 8. Alternativt att vi förkortar, de där försvinner ju. 10 och 8 kan vi ju dela på 2 båda två. Så vi kan ta den till 5 och den till 4. Och då har vi 25 delat i 4. Delat i 4 i huvudet, då kan man ju faktiskt ta 25 och ta hälften av det och sen ta hälften igen. Och hälften av 25 är 12,5 och hälften av det är 6,25. Så 6,25 blir x. Alternativt är att slå det på yoghurt och låta den lösa. Men nu tog vi i huvudet bara för att. Så det är ju när man har uppe nere, då kan man använda den här nedre. Exempel 4. Då har vi 14, det är den övre och så sen har vi hela. Och sen har vi nedre och så sen har vi hela. Det här var ju lurigt. Men om vi börjar här, vi har övre och hela. Det är alltså CD och AC. Det är alltså den där. Så då kan vi ta det först. 14 delat i 21 är lika med. Då ska vi ha den övre delat i hela. Okej, det ska ju delas i 18. Men vad är den övre då, om den är x? Om hela är 18 och den är x, då borde ju den övre bli 18 minus x. Den här blir ju 18 minus x. Så då blir det ju 18 minus x delat i 18, 14 delat i 21. Och det där ser ju otroligt krångligt ut att lösa, så vi kan lösa med en lös, tycker jag. Det går ju så att lösa det för hand, men sen i slutändan så måste vi ha räknat i alla fall för att räkna ut slutresultatet. Och då finns det ju ingen anledning att göra annat än att lösa med yoghurt. Och det där blir konstigt när man gör så där. Det blir bara delat i x:et. Så då bör man sätta en parentes här framför. Så att hela 18 minus x ska delas. Så ställer vi oss dess på slutet och delar med 18. Och då får vi 6. Så x är inte ungefär utan precis 6. Så som ni ser, det svåra är att ställa upp det. Sen brukar man kunna få använda yoghurt och då är det bara att köra på. Ja, vi tar den här då. 11 delat i 15. Det är ju den och den. Alltså vi har det där. Så nu börjar vi inte med x utan vi börjar med de där. 11 delat i 15. Och då ska man ju ha övre delat i hela. Och den övre här är ju x. Men 10 är ju inte hela, utan hela är ju x plus 10. Så det här blir också en krånglig grej. Som vi bör låta yoghurt lösa. Och vi kommer då fram till att x. Och nu kan man ju bara skriva delat, för då hamnar x plus 10 i nämnaren. Och vi får 27,5. Vi tar lika med. Oj. Vi så där. 27,5. Så det var topptriangel och transversalsatsen som är en direkt fortsättning på likformighet.